Vem är du? Du vet vad. Jag är så heldig. Ja, jag vet. Hej, det är så nice. Velkommen, Gustav. Gustav flytter ned til os. Er vi så hans familie nu? Det har vi da hele tiden været. Han hater mig. Ja, selvfølgelig hader han dig. Du er hans far. Du må bare finde dig i. Nej, Amanda. Hey. Det er min stivmor. Vilken är din älsklingsfärg? Jag har inte riktigt så mycket kompisar. Det är heller inte. Vem var den första du hade sex med? Spör du alla om det? Vad är du mest rädd för? Att det helt försvinner. Vad fan är det du har gång i? Der er ikke nogen af os, der skal sige noget til Peter. Skot mig. Vi er en familj, Gustav. Og i en familj måste man kunna lita på varandra. Og kan vi inte det, så kan vi inte ha dig boende her. Du tror jeg er en monster. Så kan vi. Du skal lade mig være. Papa! Du skal ikke. Papa! Nogle gange er det, der sker, og det, der ikke må ske. Det er så.